Hej, den här lilla filmen kommer att handla om talmängder. Och det är en genomgång efter en lektion som vi har haft. Vi börjar med de första de positiva talen. Då vet vi att det är de här talen, det vill säga 0 och 1 och 2 och 3 och kanske 561. Nästa talmängd som vi har pratat om, det är de negativa talen. Och de negativa talen, det är de tal som är mindre än 1. Som vi sätter ett minustecken framför, typ minus 6 eller kanske minus 8. Eller man kan sätta inom parentes, det vill säga minus 55. Det här innebär att våra talmängder ökar hela tiden. Alltså just nu så är det ju så att vi har båda positiva och negativa talen och vår talmängd har ökat. Nästa talmängd som vi måste lägga till är då de rationella talen. Och då pratar man till exempel om decimaltal. Och det är alla tal som kan skrivas som en kvot. I vårt exempel när vi pratade i klassen så pratade vi om typ 0,5. 0,5 är ett rationellt tal därför det kan skrivas som 1 delat på 2 på det sättet. Och då är det osäkert på vad som är en kvot. Men det här är ju kvoten som blir, det vill säga 0,5. Utav täljare och nämnare på det här sättet. Men alla våra tal kan vi inte skriva som rationella tal eller som en kvot av två tal. Då måste vi lägga till de irrationella talen, det vill säga tal som inte kan skrivas som en kvot. I de här fallet, det enklaste som vi har hört talas om, det är talet pi. Pi vet ni, det har vi ett antal decimaler efter. Vi vet att det heter 3,14. Men sen fortsätter de här decimalerna här, fortsätter tills att de blir jättemånga. Ett annat exempel på de irrationella talen är då roten ur någonting. Till exempel roten ur 5. Så slår man där så får man då ett antal decimaler bakom. Och det här kan man inte skriva som en kvot mellan två tal. Nästa fråga som jag ställde mina elever, det är helt enkelt så här, vilken talmängd tillhör? Och vi ska titta på det. Vilken talmängd tillhör talet 8? Jo, 8 tillhör de positiva talen. Vilken talmängd tillhör minus 16? Jo, de negativa talen. Vilken talmängd tillhör 5/6? Jo, till de rationella talen. Vilken talmängd tillhör minus 8. Och nu har jag skrivit det inom en parentes här. Och det brukar man göra när man har negativa tal. Minus 8 tillhör de negativa talen. Vilken talmängd tillhör 0,4? 0,4 tillhör de rationella talen. 0,4 kan man då skriva som till exempel 4/10. Och svaret här är ju då en kvot, det vill säga 0,4. Vilken talmängd tillhör pi? Jo, det är ju de irrationella talen. Vilken talmängd tillhör 6.950.512? Jo, till de positiva talen. Vilken talmängd tillhör roten ur 7? Jo, till de irrationella talen. Vilken talmängd tillhör 2,718228? Ja, det här talet går inte att skriva som en kvot mellan två tal. Och då är det ett irrationellt tal. Och till slut 0,33333, vad tillhör det? Jo, de tillhör det rationella talen. Därför det kan skrivas som en kvot med en tredjedel. Alltså det här kommer ju fortsätta i all oändlighet. Men fortfarande så kan jag skriva det som en tredjedel. Och det är ju det exakta värdet. Det här kommer ju aldrig någonsin att bli exakt.